Hallå allihopa och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Super Mario Galaxy 2. I förra avsnittet fortsatte vi, alltså, klarar vi av värde 1? Okej, labba! Vi klarar av värde 1 och körde första stjärnan i Puzzle Plank Galaxy, eller en secret-stjärnan var det ju. Men nu ska vi göra riktiga stjärnan i Puzzle Plank Galaxy och klara det på det sättet som spelet tänkte att vi skulle göra. Vad heter den? Bugaboom's back. Okej. Men vi ska göra Puzzling Picture Block. Så nu ska vi se här. Så ja, det, jag spelade in det här direkt efter förra avsnittet. Så jag kunde nyss på liven. Men ja, jag spelade in det här efter förra avsnittet. För vi spelade in åtminstone mer än ett avsnitt varenda spelsession. Och det är så också för att då har jag spelat in alla videos som kommer upp den här veckan. Så jag spelade in på torsdagen. Så dagen innan förra delen, del 3 alltså, kom ut. Kan man inte bara skippa? Jag får man kan skippa den här lätt typ. Ja, titta! Man kan skippa hela den där. Jag tänkte väl det. För jag får man inte gjort det tidigare. Så du får skynda dig så inte den där hugger av hela den där. För det här är typ plankor som de hugger av. Så där. Så nu kan jag walljumpa. Yes. Okej, du ska nog akta dig för den där. Kom igen. Fan vad kort den är. Jag har aldrig tänkt på hur kort pass och plank är. Jag gillar ju banan. Men jag kommer inte ihåg, finns någon? Ja just det, jo det gör det ju. Eller nej, det är inte den eller? Finns någon comment på den här? Eller kommer vi vara färdig med den här nu? I så fall är det tråkigt för jag gillar den här planeten. Eller planeten kanske inte är jättebra, men jag gillar musiken i alla fall. Men sluta nu. Kan du... Galaxy 2, han är ju här nu. Åh, Mario, han är i galaxen. Håller på att slå in bitar. Så ja, i förra avsnittet fortsatte jag prata om vilka spel jag köpte och skit. Och nu är det bara ett spel kvar som jag inte berättat om. Och det var, jag köpte Ori and the Blind Forest. Definitive Edition då, för det var ändå som fanns på Steam. Så jag har både Ori and the Blind Forest och Ori and the Blind Forest Definitive Edition. Men jag har kört Definitive Edition för, ja, det finns inte alla tid med saker och skit. Så det är ju bättre att spela det bara. Det är onödigt att spela Ori and the Blind Forest. Så det kommer så 0 timmar på mig. Jag kommer aldrig spela det tror jag. Jag tror jag bara kommer, så fort jag ska spela det spelet så spelar jag nog Definitive Edition. Så, men det är verkligen Metroidvania det i alla fall. Så det är väldigt kul. Fantastisk fucking musik. Och skitsnyggt är det. Och så är det väldigt roligt också. Jag tror jag kommer typ halvvägs till spelet nu eller någonting. Det är inte så långt tror jag. Jag har spelat typ 4-5 timmar. Någonting jag tror är typ halvvägs igen. Så det ser ut så i alla fall om man kollar på menyerna. Så ser det ut som jag är halvvägs igenom spelet. Men ja. Du ska hitta någon grej. Jag fattar inte riktigt storyn i det här spelet faktiskt. Men ja. I alla fall väldigt kul. Rekommenderas. Kom ut förra året. Definitive Edition tror jag då kom ut 2016. Nej, alltså. Nu är det jobbigt. Det kom ut 2015 bland annat förrest. Men jag tror Definitive Edition kom ut 2016. Så, ja. Ja. Men det är skitbra i alla fall. Det finns också på Xbox One. Det finns på Xbox One 360 tror jag. Kanske, jag vet inte. Steam finns det på. Så om ni vill spela det så är det det där. Det är jävligt bra i alla fall. I recommend it. Okej, så upp. Så nu är vi i alla fall i Hytale Falls. Vilket är en Yoshi-bana. Med power-ups. Så här är ju power-upsen för Yoshi i det här spelet. En utav dem är de här chillin som gör så han blir, så blir väldigt varmt i hans mun. Fan. Och det finns en secret-stjärna här. Som innebär att vi ska ta massa mynt. Och jag måste ta den där först. Ja, och så måste jag gå upp den vägen. Och varför är det här så svårt?
Mynt! Kom igen, mynt. Mynt! Ja, okej! Kom igen, kör nu. Varför är jag så tyst? Jag försöker få mina mynt. Men det är svårt. Det är svårt att få mynt. Kom igen nu! Yes! Jag missade inte den. Ta denna. I want all the starbits I can get. Jag tror man behöver 30 mynt. Så jag är typ redan där. Så här ska vi springa med block som faller. Yay. En snabba Yoshi. Wee! Sen är det också en spelserie jag börjar bli väldigt sugen på att spela också på det senaste Metal Gear Solid-serien. Jag har typ inte någon konsol jag kan spela dem på, men... Jo, jag har GameCube och där finns en remake utav första. Och det då är det första Metal Gear Solid, vilket är gött, för då kan jag skaffa den bara. Så jag gör nog det. Jag skaffar nog Twin Snakes heter den. Vilket är en remake på första fucking... Åh! Ja, det är en remake på första Metal Gear Solid i alla fall. Så ja, det ska jag nog skaffa någon gång snart. Så det är en bra. Men nu får vi i alla fall en ny planet här. Så vi kan explora och hitta secret-stjärnor på. Så det är kul. Men okej, okay. De här, ska ni sluta? Jag vill ha mina silver stars. Mina silver stars. Fan. Jag har jullådan också. Men det visste ni nog redan om. Men här vid när jag kommer upp så är det söndag. Vilket jag börjar skolan på måndag. Tisdagen. Så ja, det är inte någon kvar när den här videon kommer upp. Vilket är sad. Men ja. Exakt. Det är sad. Så men... I don't want to go to school because shit, I want to be home. Även fast det är typ tråkigt ibland. Det är väldigt tråkigt men man inte har något. Man har typ ingenting att göra ibland. Skit. Då blir det väldigt tråkigt men man är hemma hela tiden. Men ja, ändå gett med lov typ. För det är jullov. Det är inte höstlöv som man ska göra om det var höstlov. Men det är jullov bara. Det är inget lövskit. Så. Men nu låste vi upp två nya banor. Väl, så mycket banor man ska låsa upp nu då. Och vi fick ett meddelande. Aha, redan? Jävla snabb det kimpar då. Ja, vi går väl och göra den då. Nu ska vi göra en ny grej här som är nytt för Super Mario Galaxy 2. Om vi går till zoom out. Och så går vi till värld 1. Okej, jag missar och trycker på det. Ja, då går vi bara hitåt för det är nära, typ. Nära. Så nu har vi en ny bana här. Och om vi tar den här så får vi faktiskt completa Fluffy Bluff Galaxy. Och det vi ska göra är att vi ska förslamma 10 000 poäng på olika sätt. Så det, jag gillar den här. The Sims Stomp Challenge. Jag gillar den här. Jag gillar de här missionerna. De är väldigt roliga. Det finns 3 stycken spel tror jag. Och man ska hoppa på fiender i en quick succession så får du mer poäng typ. Och så slammar du mynt för att få poäng. Du ska få 10 000 poäng helt enkelt. Och det gör det på viss tid. Plus att det finns bara ett visst antal fiender och banan är inte hela banan så. Ja. Vi får stjärna för det. Och om vi dör så... Om vi failar menar jag så dör vi. Han dödar oss. Så desto mer du hoppar på en fiende. Om du hoppar på fiender så här... Mer och mer så kommer du... Du börjar med 100, sen går du över till 200 och sen 300 resten av dem. Så... Ja. Så det är det högsta. 300 är det högsta du kan ha. Men 200 är också... Nej, jag missade! Ja. Starbits ger typ väldigt lite. Jag tror det är 10 poäng. Så det är väldigt onödigt att ta Starbits. Men jag behöver Starbits för grejer så... Köpa grejer. Inte köpa. Utan låsa upp banor.
Fan då vad svårt det ska vara. Nej, det är ganska lätt. Men... speciellt första. Och två andra jobbigare. Det kanske finns tre till och med. Nej, det finns bara två. Men det här är väldigt roligt i alla fall. Jag gillar detta. Jag är glad att de har till detta. För det är en bra sak att lägga till. Jag behöver nog inte det där. Det borde nog räcka med detta. Så. Starbitsen och de här. Och nu ska vi hoppa. Nu gäller det att jag klarar detta. Och pitchen blir bara ljusare som är fin att hoppa på. Jag tror jag aldrig har lyckats hoppa på alla de där finerna förut. Men vi klarar det. Så nu har vi ingenting att göra i 30 sekunder. Yay. I did it. Vi har varit i hela den här grejen nu. Och vi har 18 sekunder kvar. Vad ska jag göra? Jag hoppar runt. I'm Mario. Look at me. I'm Mario. Woohoo. Vi kan locka on till ingenting. Och kan jag hoppa. Och dö! Åh! Jag tror jag skulle dö. Det här har varit awkward. Men ja. Vi får en stjärna. Gött! 16 stjärnor nu. Bra. Det är bra med 16 stjärnor typ. Vad myser. Ja, vi är bara 2 eller 3 stjärnor till tror jag. Varför jäspar jag nu? Det är inte snära. Grejer. Så nu är det den karaktern. Nu har vi 2 karaktärer completed. Yay. Så nu har vi fått en ny board. Och den kan vi se, den kan vi tracka vår progress på. Men det är aldrig, jag brukar inte kolla på den. Så du kan kolla lätt så här, jag kan visa bara. Read. Så här ser ni värde 1 och då ser ni att vi inte har någonting vi inte kan ta nu. Och titta här värde 2 så är det massor vi typ inte tar någonting. Så ja, det visar sånt där. Men nu går vi tillbaka till värde 2. Och så ska vi göra High Tail Falls igen. Fast nu inte göra Sikerstjärnan utan nu göra den riktiga stjärnan. Som, ja, den riktiga stjärnan helt enkelt. Och Steppen Dash Pepper. Så är det vi ska göra. Inte den andra som vi gjorde. Som sagt, jag sa det. Jag tror jag sa det 2 gånger, men ni fattar hoppas jag. Så ja, Yoshi-banorna är... Det syns jag bara Yoshi finns på några få banor, men alla de banorna jag gillar jag, så det är bra. Och hans power-ups i det spelet är faktiskt ganska nice. Jag önskar att de hade det med i Mario-spel, den här power-upsen. Jag vet inte, Yoshi har varit med. Okej, han har varit med i New Super Mario Bros-spelen, men... Han var inte med i till exempel 3D Land eller 3D World. För det fokuserar de på andra grejer. Istället. Mindre viktiga grejer. För Yoshi är viktig. Nu fick jag fan en del bara. Jag fick mindre än förra gången. Men jag har mindre nu än förra gången. Helt enkelt. Men det var för jag missade att ta en vissa andra där. Så vi ska ta chilin igen. Och så blir det väldigt varmt för Yoshi måste det vara. Så man verkligen börjar brinna. Sen också försöker jag 100%, eller jag har typ 100% att Daxis Remastered. Jag har ett achievement kvar och det är att klara spelet på Extreme Difficulty. Men det är ju liksom, achievement behöver inte gå på för att complete ett spel liksom. Det är bara onödiga grejer. Men ändå, jag har redan sagt på complete på Backlog nämligen, för jag har låst upp allt och sånt där. Så jag har ju completat det. Jag gillar Daxis Remastered, det är det bästa Daxis-spelet. Och det är av samma företag. What the fuck är det som händer? Vad hände? Jag kunde inte röra mig. Jag fortsatte att åka åt det hållet ju. Ja men what the fuck. Ja. Vi ska undvika såna här. Vi ska åka på väggar och undvika hinder. Så där. Spring. Nu fick jag fast stavkorgen. Nej just det, jag måste ta om det. Kom igen nu. Jag vet inte varför, men det ska alltid tydligen hända för mig. Ja, whatever. Jag vet inte varför den där plattformen så åker fram och tillbaka. Det är ju ingen jävla skillnad. Du kan gå över den vid vilket tillfälle som helst.
kom igen. Så vi står framme i stjärnan nu. Jag kommer typ nysa också, men... Vi tar stjärnan först! Okej! Okay. Jag vet inte varför han slutade få sin chili power up precis då, men... Ja, jag klarar i alla fall. Bara för jag träffade den där typ så slutade få sin chili power up. Vilket är chill... Wow, seriöst. Det där var inte ens kul. Det var chill. Jag tog en chili, för det var chill. Ingen skrattar. Så nu ska jag köra Bollerball Galaxy. Vi kan ju en ny power-up för Mario i denna. Som är helt nytt för att spela det alltså. Yay! Vi har fick mån power-upen i förra avsnittet och i detta avsnittet. Så får vi Rock'n'Rollo Dillo. Men också så får vi en rock power-up som ni ser där. Och det gör Mario till en boulder. Helt enkelt. Och där så ser ni den där kristallen där. Det är faktiskt Starsjön finns. Nej men kommet med dem. Så helt enkelt. Det behöver vi göra. Det är att vi behöver hoppa på alla de här finnarna. Så öppnas porten till vår boulder power-up. Vad heter den? Rock Mario heter den. Så nu kan man bli sån här och förstöra såna här grejer. Och ska jag få vår Starcoin. Nej men Comet Medal. Jag måste sluta säga Starcoin. För det är ju fan fel. Här uppe om du, här uppe finns en Green Star uppe på den här bron. I, ja, efter du har klarat 100% då. Så då kan du ta alla Green Stars. Alltså tar ju alla dina 20 stjärnor. Du har inte gjort 100% obviously eftersom det finns mer grejer. Men tagit alla dina 20 stjärnor helt enkelt. Vilket jag kommer göra. Så slutar den här serien så kommer ni se att jag låser upp Green Stars. Men fuck no att jag kommer göra. Det är ett big, stort, rörigt nej. Okej. Vi ska mosa dem! Fucking idioti! Kan du... Jag behöver alla sådana här grejer. Vart är en... Power-up. Där är den. Var den fin du också måste störa för att kunna låsa upp. Så, nu fick vi. Vi fick den där nu. Titta på mig. Jag är en sten. Titta på mig. Jag är en sten. Varför sjunger jag om den stenen? Jag sjunger om en sten, en sten, en sten. Oj, oj, oj. De här backar ifrån, de är väldigt fega. Så ja. Och nu är det bara en kvar. You're gonna die! Så nu fick vi Glanstar. Och då kan vi kan ta med power-upen till någon annan planet. Så det är synd. Det finns faktiskt bara en stjärna vi kan ta här. Det finns inga andra stjärnor. Det finns ingen Seekerstar eller någonting. Du kommer låsa upp en comment på denna. Och plus att det kommer att vara en sån här meddelande vi får här. Senare i spelet. Så vi kan ta den andra stjärnan. Vilket blir en Seekerstar om den. Ja, så nu är det dags för bossen i alla fall. Så det här är allt för den här planeten. Vi kommer inte behöva gå tillbaka till den. Vi kan bara fortsätta till nästa. Och det är en stor... Balus. Så vi ska skjuta... Vi ska åka in i den i hans dansruv. Så ramlar den upp. Och då har vi skaran. Så... ja. Sådär. Ska du... Sådär. Så det var 2 träffar. Jag tror det är 5 träffar eller 4 träffar man behöver. Så nu kommer jag rulla 2 gånger och sen så kommer den stanna upp eller bli förvirrad. Jag blir väldigt yr. Sådär. Så nu har vi skadat 3 gånger. Så det, nu ska jag göra detta 3 gånger. Den här rullen. Och sen har vi klarat den. Boom! Så det var en väldigt rätt boss, men det är alla bossar alltså. Ja. Så vi bara... BAM! Nej! Jag missade! Oh my god, vad svårt det där skulle vara.
varför? Jag ville bara göra det på ett snyggt sätt och så fuckar jag upp det jävla helt. Och nu får vi en ny power-up här i det här power-up-stället i alla fall. Det tog 4 minuter 49 sekunder att klara den där. Det hade gått 4 minuter om jag inte hade försökt få den där stjärnan på det här coolt sätt. En sten. Ja, en power-up är en sten. Det är alltid kul med sten power-ups. Så, ja, jag tror vi kör ett mission till bara. Så... det här blir sista missionen för avsnittet. Fråga om jag ska låsa upp. Nej, jag låser inte upp någonting. Jag kan låsa upp den för man har 700 och jag har 935. Jag brukar inte rå med denna nu, men jag har samlat mycket mer star bits än jag brukar göra. Så Wild Gladiator så kör vi. För det är en sån motion. Typ som Stingrayan i första spelet. Eller ball rollingen i första spelet. Det finns också i det spelet, men det kommer senare. Så... Flussard's first flight. Så. Mm-hmm. Vi ska flyga igenom den där. Vi ska bara flyga med den och så ska vi in mål. Men om man flyger igenom de där ringarna typ där. Så får man en star. Comet medal. Den är ganska svår att få på de här. Så. Will you fly with? Let's glide. Så vi måste lära oss fucking kontrollerna. Och det här är idiotiskt. Kontrollen är väl inte dålig, men... mm. Så vi ska igenom den där stora solen, som hon sa. Istället för shine, men... vilket det... ja... ljus. Så vi ska flyga på det här sättet. Det är inte som typ Epona i Zelda-serien. Eller typ de här flyggrejerna i Twilight Princess. Där man kan boosta med visst antal grejer. Utan du bara kan flyga så här. Jag tror man kunde göra det först, tror jag, därför jag tror jag nämnde det. Kom igen. Du når inte den, du fucking dålig flussad. Okej, okay, så ner. Fan, jag borde inte gå ner. Nej. För då är den här ringen här borta svårare att få. Kom igen, bara åk. Så där typ. Jag vet att det här går segt, men jag behöver se om jag kan få... där är den. Ja, jag klarar det. Så vi tar längst ner. Nu behöver vi inte oroa oss, för nu är den här i slutet utav alla de här tunnlarna, så... kommer jag ens klara tiden? Ja, det är jag ju snart fram. Kom igen, flyg in i den där. Jag kommer missa kommit med den. Jag gör alltid det. Ja, jag tog den. Jag behöver köra om banan. Gött. Åtta, det där är så jävla segt. Jag brukar göra det så jävla mycket snabbare, men nu fick jag i alla fall det jag ville göra. Kommit med den och allting, så. Nu får vi sista stjärnan för detta avsnittet. Så. Jag vet inte, hur många stjärnor är vi uppe på? Typ 18? 19? Alltså, hur fan vad snabbt det går för mig att få stjärnor. Men har vi? 19! Så, ja. 11 comet medals. Och vi har fortfarande låst upp så vi kan få grejer. Så, ja. Jag tror det är värt att se om man gör det nämligen, så. Men jag tror vi avslutar avsnittet. Så tack för att ni kollade på detta avsnittet av Super Mario Galaxy 2. I nästa avsnitet fortsätter vi värld 2 och kanske till och med klara. Tack för att ni kollade. Hejdå. Ta det chill.